Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt. Idag blir det någonting som ganska många av ni som kollar har skrivit in och bett om att de vill se. Och det är småviltsjakt med drever. Vi jagar rådjur framförallt, men också hare, räv och grävling. Vi är på Sveaskogs mark, en bit utanför Uppsala. Och idag är det liksom många härliga med. Nu börjar det. Danny här, Totti, ni vet viltriandåren med algomat. Och men det ska bli jävligt kul. Det är liksom lite traditionellt, tillbaka till rötterna. Ja, börja. Då är vi tillbaka här. Ja, här har vi varit några gånger nu. Jag vet inte hur många gånger, men ganska många. 4-5 stycken. 4-5 stycken kanske, ja. Idag kör vi lite mer old school allmogejakt. Jakt på rådjur med hagel och drever. Ja. Ja, vi tycker det är lite kul att testa de här gamla jaktformerna som är nästan lite av vårt kulturarv och jaga med drivande hundar. Ganska få hundar har vi också. Vi har släppt 2-3 drevrar i första såten. Drevern som ras verkar ha fått liksom lite tillbaka sving, lite uppgång igen. Jag hör ganska mycket folk som snackar om drever. Ja, och det där. Men det är en jaktform som är värd att bevara, så att vi tycker det är kul att göra sådana här saker. Ja, men lite lugnare och lite ibland för mig som är ovan, alltså det är ju konstant skall eller drevskall liksom. Så det är lätt att bli lite förvirrad så här, är det något på gång nu eller inte, eller går det gamla spår eller är det nya spår eller du vet sådär. Men det är väl något, men det är väl en inlärningskurva som allt annat. Ja, och sen att viltet kommer ganska långt före och det är lugnt och trygga djur som kommer. De är inte så hårt jagade som man kanske är i andra jaktformer och andra typer av hundar. Ja, ingen vorste i bakhasen. Nej, jag tror inte det stör så mycket viltet heller. Nej. Så att, och sen är det ju de stora jaktformerna nu i den här delen av landet är ju att man jagar klövvilt, och då jagar man ju ofta inte rådjur just då. Så här jagar vi bara rådjur. Det är lite kul. Just det. Äntligen lite snö. Härligt ju. Kul att Danny är med idag tycker jag. Han har sin vana trogen tagit med sig felkläder så han fryser, tror jag. Det är årets första snö och jag har min sommardress på mig. Nu kör vi. Det här är ju en jaktform där man får ha lite tålamod. Det kommer sjunga i skogen hela dagen förmodligen. Så det är bara vackert att stå och vänta. Och går det inte rakt på en, då kanske buktar. Kom tillbaka. Gå förbi där, sen kanske det kommer så här. Man vet aldrig. Så att man får ha liksom 360 omnivision här. Då är vi framme på vårt pass. Klassiskt hageldrev på rådjur. Med aimpoint. Så det är första gången. Det blir spännande. Jag och Jompe står ganska långt ifrån varandra. Vi är 6 skyttar från jakt till jakt, så vi har delat upp oss. 3 på den östra delen och 3 på den norra delen. Buktar det åt andra hållet. Det här är en väldigt långsam drevjakt. Man kan ju driva rådjuren hur länge som helst. Och bara gå i cirklar och bukta runt och komma tillbaka. Som att jag drog förbi inne i, alltså det är en plantering här nere så verkar kutat.
Ut med planteringskanten och sen över hygget där borta. Precis tvärt emot vad jag hade tänkt. Jag hade tänkt att det skulle liksom springa igenom den här lilla skogsdungen som vi står i nu. Men så vet. Vi hade ett drev 50 meter hitåt. Jag fick höra nu på radion att det var en tjock hare som gick åt fel håll. Men det är kul, det är spännande. Vi har ju hundarna runt omkring oss hela tiden. Så när som helst kan det komma djur på oss. Det är inte skitvarmt idag faktiskt. Jag missbedömde temperaturen. Jompen är garanterat inte lika kall. Jag såg han såg ut som en Michelin-gubbe innan vi skildes åt. Han hade mycket kläder på sig. Du är upptagen där bortifrån. Nyss var det här, så sprang jag här. Nu är det där, kanske samma djur. Nu har vi ett rådjur i drev här precis framför oss. Vad sa du? Okej. Vår första chans. Jag såg ett rådjur. Sen såg jag någonting bakom så jag trodde att det var en get med kide. Och skulle invänta kidet. Men det var en grankvist som svajade. Men hellre ett skott jag inte tog än att jag hade skjutit geten framför kidet. Kolla, älgarna. Där, kolla. Ett rådjur passerar mig på 60 meter här ungefär. Och en familj med 4 älgar på andra sidan. 150 meter ut på hygget. Drev ett dike här inne i planteringen igen. Och ut springer 4 älgar. Jag stod och stirrade på de där älgarna. Och så ser jag något i ögonvrån. Ja, det kommer ett rådjur springande här. Lite för långt för att skjuta. Alltså när jag fick syn på det, då var det väl 50-60 meter bort. Men vi måste nog ha sprungit något närmare här direkt när jag kom ut ur planteringen där. Men det var innan jag fick syn på det. Jag blev distraherad av älgarna. De håller ihop nu idag, djuren. Där. Där. Ser du det? Okej. Dagens andra rådjur. Jag såg rådjuret långt före det såg oss. Men sen fick den en vittring och gick åt fel håll. Det är det som är charmen med jakt, men när jag såg rådjuret så var jag helt säker på att det skulle komma mot mig. Men vinden har vänt så att den fick vittring. Tjena, vad duktig. Jo. Det är ju sjukt mycket
mycket obs överallt. De ropar på radion hela tiden. Mycket rådjur på benen. Och 2 olika grupper med älgar verkar som, eller en grupp om 4 och sen en ensam tjur verkar vara på benen. Så att det är mycket vilt. Men bara ett rådjur ligger än så länge. Hej på hunden. Tjena. Hej. Åh, du är duktig. Ja. Du är duktig, Fove. Vi bryter första såten. Vi har haft 2 rådjur på oss. Första timmen var magisk. Mycket action i skogen. Djur på oss. Men det är alldeles lagom att bryta nu. Jag är helt iskall. Nu ska det bli spännande att se vad vår käre Totti har hittat på för gott. Han har ju alltid så här specialgrill och obscena mängder mat och mycket mat. Och det finns risk att det är det idag igen. Ullgrissalami. Vad heter han? Ullgris. Manjälika, ungersk ullgris. Det ser ut som ett får fast med tryne. Jaha. Dressing, sallad, lök, tomat, vildsvin och tamgris, ost, bröd, mun, mage, mätt, glad. Jag har lagt ifrån mig den andra handskar där vi åt lunch. Och byta. Det ligger bra laddad bössan. Innan vi kommer ut på hygget. Här får det bli. Andpodd. Knatat ut till dagens sista såt. Vi kommer ha ett drev därifrån. Och en kille som kan den här marken väldigt bra sa att de borde komma längs ån som går precis här i skogskanten ditåt. Så jag har valt det här passet alldeles själv. För här tror jag att vi kommer få djur på oss. Som alltid när Totti är inblandad är man propp. Jävla mätt. Här har jag stått förut och spejat på höget. Det här är inte på ett hygge nu, men där är höget. Men känns ju inte, med tanke på att det är hagel och inte kul, känns det inte som en större poäng att gå ut dit, utan står och gömmer mig här lite bland träna istället. I bästa fall så kommer något åt det här hållet. Jag står och gömmer mig här bakom en tall. Och min känsla är bra. Det är den stora skillnaden på mig, tror jag, från de förra säsongerna. Att min känsla är bra när jag går ut på pass. Hundarna är släppta, men här borta hos oss är det tyst som i graven. Dagen till ära. Kör med såna här rackare. 50 gram. US2. Extra lång. Men det är de här. Det svider till en aning i axeln när man bränner av de här. Men det är ganska saftig laddning i dem. Och mycket blir i luften helt enkelt. Jag och Jompen har varit här 3 gånger. Det här är 3:e gången som vi är här tillsammans. De 2 första gångerna så var det älgjakt. Då såg vi bara rådjur. Idag har Jompen sett 5 älgar. Dagens 6:e älg. Det var ju synd att vi inte jagar älg idag. Alltså, det skäller i skogen och håller på här borta, men ingen av hundarna eller hundekipagen är närmare än
alla 300 driver skall just nu. Hundarna är 1 kilometer bort. Fick precis höra att de har upptag. Men det är 1 kilometer bort. Och jag tror Jompen är cirka 1 kilometer bort. Så jag hoppas att det är hos honom. Men just nu är det inte speciellt kallt. Det är väldigt fridfullt. Jag njuter bara av lugnet innan man hör första skallet. För det kommer komma hitåt. Hundarna har tydligen fått tag på vildsvin där inne i såten. Så det står stilla just nu. Jag tror att det är hundförare på väg in dit och för att reda ut det här. Få bort hundarna från vildsvinen och fortsätta jaga rådjur. Så tycker jag väl just i rådjursjakterna, det är en väldigt bra jaktform för nyblivna jägare och ungdomar och sånt där. Den är okomplicerad, den kräver inte så mycket utrustning, den kräver en hagelbössa och komradio kanske. Så att den är ganska tillgänglig. Det är så vi har gjort det här idag också. Man har en anvisad plats, men flyttar gärna om ni märker att det kommer 100 meter bort eller 50 meter bort. Det är jättetrevligt. Ja, det är ju tips. Ett tips om ni har någon polare med drever. Ut och ställ er och bara släpp den. Det kan vara bra liksom. Tutti, det kommer ett rådjur mellan dig och mig på högerkanten i höjd med lunchplatsen nu, på baksidan av lunchplatsen. Ja, vi hade en råbock på oss. Jag sa ju det, jag har bra känsla. På långt avstånd, för långt för hagel. Men den har stannat här. Eller vänt av uppåt så jag inte har sett den försvinna. Och nu kommer hunden så vi får se om den står kvar eller inte. Ja, då gratulerar vi. Jag tror det är Tutti. Nu small det här borta. Totti sköt en bock. Vad kul, det förtjänar han efter de goda hamburgarna. Otroligt roligt. Grattis Totti. Kul. Nu är det min tur. Kul när det går bra för folk. Här kommer 7:e älgen. Helt sjukt vad mycket älg det är. En tjur. Otroligt alltså. Det blir nog inte så mycket mer idag. De där vovvarna, de har ju hittat något att göra. Men inte här i närheten. Jag tror de håller på med den där älgen fortfarande. Jag vet att jag har sagt det några gånger under den här jakten, men det är inte ofta jag längtar till att det ska brytas. För även om det inte finns djur så brukar jag njuta av lugnet. Men nu är det verkligen kallt. Det kanske inte är så kallt, men jag är verkligen kall. Alltså jag är verkligen kall. Mina tår är som, alltså de är sköra som salta pinnar. Det känns som att de ska bara säga när som helst. Ja, vi bryter. Ses där borta. Ja, kul för Totti och för Fräs och för vem det nu var som skötte första rådjuret i morse där. Idag så
blev det inget mer än obs. Fina bilder, mycket kyla. Men en härlig start ändå. Från och med nu kommer jag och Jompen jaga massor tillsammans. Nu drar vi tillbaka till vindskyddet och titta på djuren. Jag vet inte, hörde du mig på radion när jag ropade att den kom på dig? Jag hörde det. Jag stod här borta. Så precis när du sa det, då gick jag 50 meter ditåt. Gratulerar. Fan, tack. Kolla. Ja, hade inte du sagt det hade jag aldrig kunnat få till det. Nej, men vad jag tänkte att du skulle börja lägga på löpen hitåt. Sen kom den kanske ut på 40 meters håll. Och stannade den till i en sänka där. Och då passade jag på, det var lite för långt avstånd. Så då smög jag fram ytterligare 20 meter. Ja. Och sen när den började gå igen, då var jag på inom skotthåll. Okej. Så det var jävligt bra. Det var spännande. Och hunden låg väl en minut efter ungefär. Liten och fin. Ja. Kul. Jätteroligt. Den, just, när vi kom in på pass hade vi 2 holmar liksom. Så jag bara, ska vi ta den eller den? Så bara, jag tar den här. Så kom den på den holmen. Såklart. Ja, men det blev lite boxningsrätt. Det blev det. Grattis. Tack. Varsågod, säger jag. Ja, tack så mycket. Du scoutade åt honom eller? Det var ju Dannes Ja. förtjänst. Han guidade mig. Han kom ju berätta på radion att han var på väg 50 meter norrut. Ja, annars har du aldrig skjutit. Nej. Men, och det small runt omkring dig hela tiden. Grejen är så jag sa det, att så, liksom, Diana har ju liksom verkligen sett mig i år. Jag har djur på mig hela tiden. Så att jag är nöjd. Det känns bra. Jag har bra känsla för jakten den här säsongen. Jag har aldrig i hela mitt liv sett 8 olika älgar på en dag. Det är helt sinnessjukt alltså. Jag såg en i alla fall. Ja. Nej men alltså, hade det varit älgjakt, då hade jag varit, det hade kunnat vara mitt livs bästa jaktdag idag. Kunde du skjuta alla 8? Nej, men jag hade utan problem kunnat skjuta 3 älgar idag. Ja. Det är ganska okej ändå. Ja, det är okej. Ja. Men nästa gång vi kommer hit och jagar älg, då kommer det bara vara rådjur överallt. Det är så. Ja, men det är så. De vet ju om att de blir jagade. Ja, det vet de. Ja. Hörrni, stort tack för att ni kollade och som vanligt, skitjakt. Glöm inte att prenumerera och klicka på den där grejen och så ringklocka hit och dit. Så kommer det lite annonsering när det kommer nya roliga grejer från jaktjakt. Tack för pojkar. Detsamma. Och tack för Tack. Ja.